Niklas, en av matchens bästa spelare idag. Hur känns det att börja med en trepoängare? Ja, det är fantastiskt. Äntligen är det igång och jag tycker det är helt underbart. Det var fantastisk inramning och sett över 90 minuter så var vi värda den här matchen. Tre poäng idag. En seger till trots, men precis som mot Trelleborg senast så hamnar vi underläge första halvlek. Hur tyckte ni att ni hanterade det i gruppen? Men vi har gjort det många gånger i år och jag tycker att vi nästan blir bättre när vi hamnar i underläge. Och det är ju inte roligt att hamna där, men det visar att det finns en styrka i laget att vi kan vända det. Och det, ja, så vi har ju legat under varje match nästan i år, så det är skönt. Och hur skönt var det att få med sig det här fantastiska frisparksmålet in i pausvilan? Ja, det var oerhört viktigt. Det var lyckoträff av Jonas där, men det var viktigt för matchen. Och i andra halvlek så tycker jag att de får jaga i stort sett 45 minuter. Och ja, så skönt. Beskriv den andra halvleken. Det känns som att det kom ut och satte lite press på Jönköping direkt. Ja, vi fick lite bättre press på dem i andra halvleken än vad vi fick i första. Och ja, alltså planen är ju som den är, men hade vi haft vatten på den så tror jag det hade gynnat oss ännu mer. Men över 90 minuter så är vi värda den här matchen. Hur är gräsmattan att spela på? Jag tycker inte den är så dålig, men det är klart, lite vatten på den och en klippning på den så hade den varit fantastisk idag. Och sen efter ledningsmålet kom där så var det en kvart 20 minuter att förvalta ledningen. Hur tyckte ni skötte det? Jag tyckte det var dölugnt egentligen, så ja, det var inga konstigheter. Gå ner på en 5-4-1 där och bevaka bara. Tack Niklas, grymt kriget idag. Stort tack.